Tossbombning, det är precis som tossigt som det låter. Endast obromsade bomber. Jag har inte hittat någon uppgift i manualerna, men jag skulle tippa att det inte är så bra om man försöker slänga iväg en bomb långt och den fäller ut en fallskärm. När man är på väg uppåt fortfarande, liksom. Det är bland annat dåligt. Så jaktattackväljaren ska vara i läge radar. Skedesväljaren ska vara på nav. Radarn spelar absolut ingen roll i detta. Bombintervall så lite som möjligt. Spridningen är ganska brutal. QFE är viktigt. SI till LD. Och ungefär så här ser profilen ut. Man flyger mot målet. Sen gör man en upptagning. 4G ungefär. Och samtidigt som man gör upptagningen eller i samband med det så håller man in avtryckaren och då kommer flygplanet bestämma en tidpunkt när bomberna ska släppas. Och avståndet man gör upptagningen beror på farten. Och det är inte något jättestort avståndsspann vi pratar om här, men nästan 5 kilometer från målet kan vi i alla fall vara, vilket innebär att om de står med en manpad här så kanske vi precis kan hålla oss utanför den. Och vi slipper ju definitivt finkalibrig eld och sånt. Men de här siffrorna är viktiga att komma ihåg. Jag brukar sikta på Mach 0,9 och 4,8 kilometer. Det betyder att jag typ reagerar vid 5. Och det går till som så att man flyger mot mål. Nu ser jag att han här håller vår exempelpilot en väldigt låg höjd. Och skedesväljaren på nav som sagt. Och jaktattackväljaren på radar. Eftersom vi likt förra gången bombade på nav med navsystemet så måste vi också se till att vi har mätt in så brytpunkten ligger där den ska. Så man egentligen flyger mot mål hela vägen tills man har kommit inom det här avståndet som gäller då, till exempel 4,8 kilometer. Och det här avståndet, det visas bara på avståndsmätaren nere i cockpit, den här som man använder för att se avstånd till brytpunkt i navigationssystemet. Ni vet vilken jag pratar om, eller? Ja. Och när den visar rätt, då gör vi en upptagning med 4G. Ni vet var G-mätarna sitter också kanske? Ja. Och ja. Då gäller det att göra en så mjuk en upptagning men ändå hålla liksom nålen på 4:an. När man passerar genom 5 grader då ska man ha osäkrat. Jag osäkrar redan innan jag gör upptagning. Det går bra det med. Och sen så släpps bomberna runt 12-15 grader. Och man kan se på flyginstrumentet. Ni vet gyrohorisonten. Den horisontella nålen kommer passera ner över gyrohorisonten. Och när den passerar förbi, så att säga, när den är mitt i så kommer bomberna fällas och då lyser lampan fällast och då kan ni göra vad sjutton ni vill bara ni inte flyger in över mål så att säga. Så är det knepigt att hålla en anfallshastighet då på till exempel 0,9. Vi behöver alltså inte ha någon radar igång. Och jag har inte hittat någonting om vilken höjd man ska ligga på. Så låg höjd som möjligt funkar bra. Nu ser man ju så jävla mycket här så att... Ligger 200 funkar eller? Det verkar ligger... fortfarande vara inställd. Jävlar vad den här har inte mitt fel att du väljer att bara helt plötsligt bara svänga rakt i min färdväg.
Jag ökar till 09. Det är alltid bakom Aros fel. Alltså fram tills dess att någon svänger rakt in i färdvägen, ja. Vilken symbolik behöver vi titta efter för att veta när vi ska påbörja tossningen? Avståndsmätaren. Okej. Och avståndet skulle vara 4,8 km vid Mach 09. QTS. Arvet rinner ju bara inte. Shooter på väg in, zon 2. Jag får ingen fjong i min belysning. Hinderbelysningen. Min sån är på en gång väldigt nära. 18-9. Jag har upptagning. Där gick bomberna iväg. Det var typ 20 km. Ah, jag missade grovt. Ja, ah, för långsam. Jag börjar komma in här. Någon osäkrar. Never mind. Ja. Upptagning. Personen får skylla sig själv helt enkelt. Va? Fällast. Upptagning. Fällast. Oj. Fällast. Han träffade Det var jag. Det var riktigt snyggt det. Det är inte så igen. Shooters bomber faller precis kort. Jag fick någonting i alla fall. Oj, jag fick flera grejer. Ja, någon annan fällde också lite sent. Ah, ja, shooter går mot bruspunkt 3.